Tidigare stött in i Rokkstovan här nu finns ju vidjan av de flesta limmen så spelar vi i bollen Ineptus. Det är bara bassband som manglar. Och jag börjar vi att jag spreder ikon för sövan att det för namnet jag tycker bollar. Det är faktiskt namnet en fågel. Ditos Ineptus är den alla tog in. Dodo. En skål hela vanliga mal. Han är där det var en fågel som inte kunde flyga. Och så helt vid den norsk coolest vid det där IT till att några av texterna handlar nämligen om att det är att vara undertryckter då är då kanske vilja mer man häver då är då man fullkörda man fittar in då är. Gosse började det att spela tonlag samman. Börjar vi att jamma. Bara ja sort fall är kan trigger som säger vi mer. Ja vi får några spela bass så cool som en bassspelare som inte studerar skit. Men ja så får ju rum med många personer på grund av fria. Så ja så börjar bassgrund. Då får nu limer och blagga och nu då touchar på jag tror. Så kan jag säga, vet du. Gosse vill det lösa tonlagen som du spelar. Så är hard rock vill jag tro oss. Så där för från penus stitlon tonlag rock tonlag till metal. Synth metal. Mega metal. Okej. Synth metal. Det låter bara så synth metal. Är det några böcker för som spelar tycker sig tonlag? Ja, han är inte så. Alltså showan det är rock, det är nekva i förrun, men jag hade inte vi minns om något annat hade inte. Så vi det så överfärande än så vi tar ju ordentligt och egna thing än men jag hade inte vi minns om klicka så det var det vi gjorde. Jag vill Frans sagt det med Frans och i sick han fortalte mig nämligen att ett rift och kommer nästan att lyckas med rift och timon. Men det är som tror jag vi vänja på att syna på nöjen och ta. Ja, vi tar var så. Ja, tar är som blir för sen det stilla nu där just så. Okej. Inte stilla men så. Och jag might mot the sick, det var cool alltså. You know we love you. Ja. Tid vänja nämligen nu i margarinfabriken i Havn. Och hur ser det vara en pastor av tonlaga omkörnen? Det är först man släpper vänja nästan helt ut mot nek under. Ja. Så nek är som vill hjälpa att kunna täcka komma in där. Så det är helt ut mot time men är att omstående är ska här inne det går. Jo, isolering och bara allt med varskälligt vi tilltök så där. Ja. Öliga gott det här och stanna vera som instrumenten konstant är alla tuna så känner man prata om hot. Äldre förnäsla. Skulle det bättre måste för annars. Ja, mer ölokalet. Jag det är en podcast som light efter lokalt. Är det next stör att kunna framföra det tonlag? Det fattar du man professionellt. Men det blir bättre nu allt. Nu är vi world famous shit då. Så det är väl shit så. Är det bara margarinfabriken är det kunna spela? Ja, hvis vi nu tar oss samman och ringer till några folk så kommer vi säkert spela i Baffnanet eller nej, jag vet inte Baffnanet. Men hörde en hals så shit men alltså. Vi har kommit så långt att ta oss samman. Det har spalt erstande en margarinfabriken. Vis vi har vi kunnat spela erstande en där. Vi har spelat 8 år kanske nu 2 eller haft. Halt det. Och vad vi har spelat sån annars spelar margarinfabriken asfalt alltid. Sjönat, ge upp ja. Och poppt upp men Vi får till ta fyra lär från Tikkon i det som är en demo upptagad av Lennon Dreams. Hur så vill jag lösa det här läget på? Nekmar pop på den ötlin lön i Jokum. Eller det är ganska ett nödvändigt att lägga men det blir rätt ändå mer heavy än kan det vara. Vad snurrar textmission? Jo, det handlar faktiskt om att sätta sig mal och inte räcka det. Faktiskt. Jo, alltså man inser att jag vet inte att det ska läsa inte mer till än man förväntar det först. Ja. Så bäj. Ja. Man har ju riktigt malen som man vill sätta sig här och så vill man som mamma gör en insats så det värst. Han börjar vi att man spyr om man äger det vart som man vill.
Och här så här är bara två vers så inversionen spelar om en här över det som är men det är inte några änden man färs vidare om han blev lagat. Så det är ju några vi är några inte några. Det är bara att sätta sig på mål och så vi den här tid. Vi tar der demo-upptøkene av Lennon Dreams, tjafførska hardrock-bulsen Ineptus, som vi gjør Rokkstovan i det. Og hvordan gonger det vanlige fyrir til tid kjære et le? Da börjar vi att som oftast att jag kommer omkring lite ruffe. Så jag drar lite ruffe. Det. Okej. Och så faktiskt det blir alltså så kommer Ken, och så kommer Remi och så Korda. När kommer så texten på? Det var faktiskt skeg att jag ger rättliga fire texter själv. Jag just jag vet just helt några texter. Hinner helt ha Alexander och Remi och Ken just. Det kan komma. Jag just helt med gång. Jag har just några texter så. Look at me. Och så där ja, så tar här så spelar jag ordentligt på det och där funnit där vad ska vara vers och så blir det så att spelar vi idéer på hur det ska vara och så shit och så. Så blir det gänka. Og hva pleier tykker texter er snygg og sånn? Er det noe bestemt? Det är ju bara kvar skrivarna.
Ja, eller kvar lär man då. Som ordentligt ettler så är det som direkt. Men jag vet inte, det är ju på skriva. Det är inte så att vi solen skiner och fotlarna synja. Det skriver vi faktiskt aldrig om. Inte att vi är så. Det blir vi så. Alltså, akkurs vi skriver så ofta så vi inte är så glädjer. Ja, så är det gott. Så alltså vi skriver om kärleksdepression eller bara ettler kan du ettla han går en vampyr. Också skräck. Det har vi så för. Han handlar faktiskt om en vampyr som att är som att är hatar att leva forever. Det är nog skräck. Backfired. Ja. Det var via asfalt i fyra och hur så Jack där skulle kunna spela här på. Det var det skräck. Det var första ordentliga som rockkonserten att det här första för vi det var ordentliga framförst av paddlen och publikum Eisen var vi på det så där. Det var faktiskt rastlande folk, hvis man också man vet en okänd bulk. Pappa men hans vänner där han säger att det var faktiskt det var ju ofta inte så mycket folk till inne konserterna. Men jag var där runnande folk vill jag tro. Det var där Nick Louis och faktiskt hoppa och det var cool. Vad håller det om asfalt som tilltag? Jo, det är gott havn för oss, finnes det. Det är bara först det så det är inte good för mental. Det var mer gott alltså. Jag hade faktiskt det var särskilt tilltag och men det allra coolaste det var after party vi hade för Good times. Det var så särskilt. Kvar är framtida atlanar tja Ineptus lötna? Jag är med fri för högskolan och skolan åter om 5 månader så rockar vi är. Så blev vi känt rätt. Vi tog så nämligen om affären. Jag meldde oss till preferred då vi kom åter så hoppas på att vi släpper vi och röna vänner som nästa vi kommer att ta så vi kommer catch up för det som vi då missat på 5 månader. Så jag hoppas det går det gott där och kanske vinna vet. Vi får höra en att lära från Ineptus och det kallas Thinking Twice. Det här är tattar på akkurat nuvarande tonläggarstudier. Det är vi det här det är nog så lätt vi tog oss till det på. Så det är bröt nog som ta. Men det här är näga tattar det här går så. Det är mera det är mer heavy bag fast så bara mer heavy. Alltså vad fighter så då gör så. Och kvar vi skriva texten detta där. Och Alexander kommer i idéerna och så ja. Jag skriver ett vers. Ett halvt vers. Okej. Nej, jag pilkar i push ut det som är helt cool och så det var några ting som jag kan säga. Det var det. Vad snurrar genren? Det handlar om att tänka sig tvärför om eller så. Jag vet faktiskt. För jag för du syns så ofta att vad är det mer ska handla om. Genren handlar om att det om man faktiskt handlar om att göra fel och så huxar man om hur kom det som feilen hända, vad hände då är man huxar som tvärför om det alltså. Ska hända hur komma som feilen till att vara. Så som och man är som är faktiskt omringar av minnen från Gustav var för då är det är ju det samma som det är nu. Och kanske att man tar en körtliga folk där som Ninja Niras heist.
Det var først i bakgrunnen Ineptus som spiller et slag av hard rock tonelage, vi utblåser fra metal tonelage, vi vet i Rokkstona i dag. Vi tar det just demo-opptøkene av landet Thinking Twice, som var opptøkket ut i Nølse. Art Punk Trioen Yeah Yes fra New York, og fikk så